Hallo. Bengt, hva er det du? Hallo. Hallo. Förlåt, jobbar någon här? Ja, ja, jag vet. Var är kassan? Däråt. Ja, tack så mycket. Varsågod. Kom och prova. Kom och smaka härliga nygräddade våfflor. Kom fram, var inte blyga. Kom och smaka. Vill du ha tunna eller lite tjockare Hallå. Skivor? Jag tar tunna skivor, tack. Tunna skivor. Tunna. Tunna skivor.